Nu tänkte jag att vi skulle ta och titta lite grann på Excel-listor. Här har vi då diagrammet som gäller. Här har vi vår världskarta. Det här tänkte jag att vi skulle ta och fixa till. Vi ser att vi har ett nätverk till vänster och ett nätverk till höger. Om vi börjar med vänsternätet där, så tänker jag mig att den här server PC Left där. Till den här servern så vill vi kunna släppa in webb och FTP. Och dessutom så måste vi ha så att OSPF fungerar i det här nätet. Om vi tittar på högersidan där, så tänker jag mig att PC Write är min DNS-server och jag vill gärna svara på DNS-förfrågningar ifrån hela världen så att säga. Däremot så till routern där som vi har R3. Jag vill att de här tre routrarna ska kunna administreras ifrån PC Left. Så PC Left skulle kunna vara vårt huvudkontor som har då rättigheten att administrera både R1 och R3. Så till R3, alltså till själva routerinterfacet, där vill jag tillåta TFTP-trafik. Jag vill tillåta SSH till routern och dessutom så ska vi även här ha så att OSPF kan flyta det här nätet. Så inkommande trafik som ska till PC Write, det får vara DNS-förfrågningar, annars är det inte välkommet. Och på PC Left-sidan så tillåter vi då webb och FTP. Så ser de inkommande reglerna ut, men så ska vi ha utgående regler också. Om vi börjar med PC Write-nätet där, så vill jag faktiskt bara att man på kontorstid ska kunna surfa utåt. Så jag vill ha en lista som använder sig av en sån här time range som låter time rangen bestämma om vi får lov att surfa ut eller inte. Jag vill även ha en time range på PC Left-nätet och samma time range helt enkelt. Det jag vill göra är att jag vill göra en tidsbaserad ACL och den här tidsbaserade accesslistan kommer då se till att man kan bara surfa utåt under kontorstid, det vill säga måndag till fredag klockan 8 till 17. De tiderna ska det vara okej att surfa utåt. Bortsett från det så ska det inte vara okej att surfa utåt. Utöver det så vill jag ha ytterligare en utgående lista. Jag vill ha en utgående lista ifrån PC Left-nätet och den här utgående listan ska då säga att trafik ifrån 192.168.1-nätet är okej. Det den utgående listan egentligen säger är att om någon säger sig komma ifrån det här nätverket men har en IP-adress som inte finns på det där nätverket, ja, i sådana fall ska vi blockera den trafiken. Det jag tänker mig är att någon inne på PC Left-nätverket försöker att hacka någon som sitter på utsidan genom att spoofa sin IP-adress och det vill jag inte vara med om. Så det jag vill göra är att trafik som inte har en source-adress som är riktig ska heller inte klara sig igenom. I god sed så ska jag då göra mina listor här och jag ska skriva några permit-rader i listorna och därefter så kommer sista raden alltid att vara en deny IPNNI. Det är inte nödvändigt att skriva den här deny IPNNI-raden därför att om vi har en accesslista på ett interface så blir det sista som står i accesslistan implicit deny IPNNI. Men för tydlighetens skull så brukar jag ändå skriva med den här. Dessutom så kan vi då se på hit counters hur många träffar just den här deny IPNNI-regeln längst ner fick. Jag har förberett så pass mycket i det här exemplet att jag har satt IP-adresser på alla interface. Och dessutom har jag slagit på routing i form av OSPF. Om vi tittar på R2 så kan vi väl se hur routingtabellen vi ser ut. Om vi säger show IP route så ser vi då att från R2 så känner jag då till
båda mina 30-nät, alltså länkarna till R1 och R3, och jag känner dessutom till 192.168.1 respektive 2-näten, och jag ser även hur jag tar mig till de näten, så jag har routingen igång och jag kan helt enkelt pinga mellan PC Left och PC Right om jag så önskar. Men nu ska vi göra lite accesslistor. Vi börjar med att skriva accesslistorna som vi kan börja på R1. IP access list av typen extended, och jag använder alltid namngivna accesslistor. Vi kan kalla den här för outside access left, det vill säga utsidan som ska kunna försöka få kontroll på insidan. Och där vill jag då tillåta TCP-trafik till hosten, eller förlåt, ifrån vart som helst till hosten 192.168.1.10 om trafiken är av typen www. Jag tillåter TCP-trafik varifrån som helst till hosten 1.10 om det är www-trafik. Dessutom så sa vi att vi ville tillåta FTP, så jag säger permit TCP från any till hosten 192.168.1.10 om trafiken är av typen FTP. Dessutom så har vi OSPF i det här nätet, så det behöver vi också tillåta. Permit OSPF any. Nu har vi då skrivit alla tillåtna saker som vi behöver, så det sista vi gör är att skriva deny IP any. Vi har nu en lista på den här som gäller då för inkommande trafik. Vi kan hoppa ur det där läget och ge oss till router 3. På router 3 ska vi ju göra samma sak. Så även på router 3 vill vi ha en IP access list. Även den här är av typen extended, och vi kan kalla den för outside access right. För att då dra oss till minnes vad som skulle vara tillåtet på den här då, så vill vi att vem som helst ska kunna skriva DNS-frågor, eller domain som det heter på Cisco-iska. Alla hela världen, det vill säga, ska kunna skriva domänfrågor eller DNS-förfrågningar till vår DNS-server. Och därefter så vill vi tillåta TFTP till routern om det är PC Left. Och dessutom så vill vi tillåta PC Lefts hela nätverk att köra SSH-trafik till våran router. Och så lite OSPF också som ska vara tillåtet. Så, vi tar och börjar knacka in det där då. Vi börjar med DNS-förfrågningarna. DNS-förfrågningar är ju av typen UDP, och vi tillåter alltså UDP ifrån AnyHost. Eller vi tillåter UDP ifrån Any till hosten 192.168.2.10 om trafiken är av typen domain, det vill säga DNS-förfrågningar. Efter det så var det TFTP som ska kunna skickas från PC Left, så vi säger permit UDP. TFTP-trafik är ju av typen UDP. Om hosten 192.168.1.10 skickar förfrågningen till hosten 192.168.2.1, det vill säga interfacet, om trafiken är EQ TFTP, då anser vi det där vara okej. Nästa sak som vi ska tillåta är hela 192.168.1-nätet ska få köra SSH till min router. Det gör vi genom att säga permit TCP från 192.168.1.0 och en wildcard mask på det subnätet till hosten 192.168.2.1, det vill säga routerinterfacet, om trafiken är EQ22. Det har blivit något konstigt grafikfel här, så om ni undrar så ser jag inte heller de sista tecknarna på den där raden. Slutligen så vill vi då tillåta OSPF på det här så att våra OSPF-förfrågningar kan gå igenom. Och för att sluta det hela, deny IP any. För att då
blockera bort allt vad IP-adresser heter och så vidare. Vi blockerar bort all IP-trafik om de inte finns med i våran lista här. Vi hoppar upp till router 1, för nu ska vi då se till att skapa lite utgående regler här också. Nu är det som så dessvärre att time-based ACL, det vill säga kommandot time range, finns naturligtvis inte på packet tracen. Det är 5.3.3 som jag kör för tillfället här. Kommandot time range finns inte, men jag kan ändå visa hur vi skulle ha gjort. Vi skulle ha skrivit time range och gett ett namn på den här tidsramen, till exempel serves OK. Och därefter skulle vi börja att specificera vilken tid det här gäller. Periodic, för att visa på att det här är en periodiskt återkommande sak. Weekdays betyder det, weekdays är ett förkortat skrivsätt för måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag så att säga. Och sedan klockan 8.00 to 17.00. Så där skriver man i alla fall, men inte i packet tracen som då inte kan kommandot time range. Så på det sättet så skulle vi då ha skapat oss en sån här time range. Nu ska vi tillbaka till saker som man faktiskt kan göra. Vi vill göra en lista som ser till att utgående trafik måste vara ifrån rätt nätverk. Så vi säger IP access list, extended i princip alltid. Vi kan kalla den här för outbound list. Och det vi då vill tillåta från outbound list skulle då kunna ha varit då den här time rangen som nu inte kommer att fungera. Det vill säga att vi tillåter 192.168.1-nätet att gå mot vilken port som helst om trafiken är www och time range är serves OK. Nu kan vi inte göra det här för det kommer att bli ett felmeddelande i packet tracen, men på det sättet skulle vi ha gjort en tidsbaserad lista. Det som händer är att vi tar hänsyn till det där, source-adressen, destinationsadressen, destinationsporten och vad tiden är för tillfället. Svårare än så är det faktiskt inte att skriva en sån tidsbaserad ACL. Men som sagt, time range kommandot finns inte i den här packet tracen dessvärre än så länge. Det som vi däremot kan göra är att tillåta IP-trafik som kommer ifrån 192.168.1-nätet och skall vart som helst. Den där verkar vara en konstig rad, för den här raden gäller för utkommande trafik och det vi tillåter är hela nätverket på IP till och med. Men kom ihåg då att om någon försöker att spoofa en adress så kommer den här att falla brutalt på raden deny IP any any. Jag vill hoppa till R3 och skriva motsvarande lista där. Jag gör mig en IP access list av typen extended som vi kallar för outbound list. Och det jag vill tillåta här är alltså då 192.168.2-nätet att köra IP-trafik. Glömde skriva det. Permit IP från det där nätet till vart som helst. Och därefter en deny IP any any. Sådär, nu har vi gjort de listorna vi behöver och det vi behöver göra nu såklart är att dels lägga in dem på interfacen, men jag tänkte vi kan väl ta och titta på hur de ser ut. Do show access list, så där ser våra access listor ut och nu för första gången så kan vi se även slutdelarna på de här raderna med FTP och eller förlåt, med TFTP och DN och SSO som vi hade där. Men där har vi våra listor i alla fall.
En outside access write-lista som då tillåter DNS-förfrågningar från hela världen. Vi har slagit på att hosten 1.10 får lov att köra TFTP till roten. Och vi har slagit på att hela PC-Lefts nätverk, eller det C-nätet, får köra SSH till roten. Och sen så tillåter vi OSPF. Den utgående listan tillåter all form av IP-trafik ifrån 192.168.2-nätet. Och därefter säger vi en deny på allt annat. Det här är det sättet som jag gillar XS-lister på. Några permit-rader och sen sista raden en deny IP-NNE. Fler förekomster av deny än så vill jag helst inte ha i en lista. Nu ska vi lägga in de här listorna då. Så vi går till vårt yttre interface, vårt seriella interface, och säger IP access group outside access right, och vi lägger den för inkommande trafik. Vi tar och ger oss till vårt fast ethernet och säger IP access group outbound list, gäller för utgående trafik. Nu har vi då gjort listorna och vi har lagt på dem på interfacen. Vi hoppar till router 1. För på router 1 hade vi också lite saker som vi skulle göra. Vi kan titta på våra accesslistor till att börja med. Även här har vi gjort lite accesslistor. Det som saknas är såklart att lägga in dem på interfacen. Men vi tillåter vem som helst att surfa till 1.10-hosten. Vi tillåter vem som helst att FTP:a till hosten. Vi tillåter dessutom OSPF och sen kör vi en deny IP-NNE. Den utgående listan tillåter hela 192.168.1-nätet att skicka IP-trafik vart som helst. Och om det är något annat the source nummer än 192.168.1-nätet så kommer det att landa på deny-raden. Nu ska vi då lägga in de här, så vi beger oss till serial 000 och säger IP access group. Listan heter outside access left. Inte riktigt så många ser på det där. Och den där listan ska då gälla för inkommande trafik. Och därefter ger vi oss till vårt fast internet. Och på fast internet så lägger vi in den andra listan som heter då outbound list. Och den gäller för utgående trafik. På det sättet så har vi nu lyckats att göra accesslistor på den här lilla topologin. Och jag bryr mig inte om att provköra för jag känner mig så säker på att allt fungerar. Men om vi vill så kan vi nu naturligtvis köra lite webb och sådär för att testa så att det här fungerar. Men jag känner mig vid gott mod och tror redan nu att det fungerar. Värre än så är det inte att koka ihop lite accesslistor. Tack för mig!